Ja, så god eftermiddag för den 12:e lektionen. Som jag precis sa, det är sista lektionen om kinematik innan vi då börjar med dynamik, nämligen förbindningen av krafter och rörelser. Som vanligt tänkte jag att börja med en kort sammanfattning vad vi har pratat om förra gången. Och det var ju mest det naturliga koordinatsystemet som vi har infört förra gången. För att vi har ju insett att kartesiska systemet är ju bra och det kan man ju använda så länge man har rörelser som är linjärt eller som har raka linjer. Men så fort det blir rörelser som är kanske inte så enkelt att beskriva med bara x, y och z-riktningar, så krökta linjer till exempel, då är det ibland bättre att ha andra koordinatsystem. Och det första av de mer generella system är det naturliga koordinatsystemet och sen också det cylinderkoordinatsystemet som vi kommer att prata om mer senare idag. Men när det gäller sammanfattningen så är det naturliga koordinatsystemet. Idén är att vi rör oss längs en bankurva, så här. Och den här bankurvan kan parametriseras med hjälp av en våglängd S. Så det är i princip koordinaten, en längdkoordinat längs den här bankurvan. Och med hjälp av det där S:et, som är ju såklart en funktion av tid, för att vi rör oss ju längs den här bankurvan. Med hjälp av det där S kan vi beskriva läget, hastighet och acceleration av en partikel som befinner sig på den här bankurvan. Och det gör vi så här. Läget är såklart en lägesvektor, så en vektor från origo till punkten. Och det är bara lägesvektorn är en funktion av S som är i sin tur en funktion av T. Hastigheten då blir derivatan av läget med avseende på tid. Det blir S-prick gånger ET. S-prick är farten, så det är derivatan av våglängden S. Och ET, det är en enhetsvektor som riktat i riktningen av bankurvan, så tangent till bankurvan. Så det är vad jag har också introducerat här i själva figuren. Så det är en enhetsvektor i tangentriktningen till bankurvan. Accelerationen då, det blir ju derivatan med avseende på tid av hastigheten. Där faktiskt inser man att det blir två termer. Den första termen är ändringen av själva farten, så det är S dubbelprick. Det är kanske enklast att förstå, för att det är ju bara om farten ändrar sig så blir det ju en acceleration. Så S dubbelprick i tangentriktningen. Men det finns en annan term också. Och den här termen uppstår eftersom så fort min hastighetsriktning ändrar sig. Så om jag går kring en kurva, så om jag har en bankurva som är krökt, då finns ju också en acceleration som då går i riktningen av den här förändringen av bankurvan. Och det är andra termen som blir då S-prick kvadrat, så farten i kvadrat, dividerat med rho och rho var krökningsradien. Kanske skriver vi där krökningsradien. Och riktningen av den här andra accelerationen, andra termen här, det går i EN-riktning. Och det är faktiskt någonting som vi har insett förra gången. Det är riktningen som är mot centret av själva krökningen. Så det är en normal riktning, ortogonal till T, och riktas mot centret av krökningen som jag följer. Ja, alltså det betyder att jag kan faktiskt rita in ET, som är tangentriktningen, EN mot centret av krökningen. Det är någonting som kallas för huvudnormalriktningen. Och sen med hjälp av högerhandsregel så kan jag definiera ett tredimensionellt koordinatsystem. ET i tummens riktning, EN i pekfingrets riktning. Och sen blir det i tredje riktningen som vi kallar för EB med långfingern. Så det
så kallade binormal riktning. Och med det kan ju då definiera ett tredimensionellt koordinatsystem. Men det viktiga här är att inse att det här koordinatsystemet kommer faktiskt att liksom förändra sig när jag liksom följer den här bankkurvan. Så det är inte konstant som det kartesiska koordinatsystemet är, men enhetsvektorerna som tillhör koordinatsystemet, de vrider sig i samband med krökningen av bankkurvan eller förändringen av bankkurvan. Så det viktiga att komma ihåg är att det finns olika uttryck för läget, hastighet och acceleration, och de har olika termer beroende på vilket koordinatsystem man väljer. Sista punkten jag bara ville nämna är det här, nämligen den är till eller andra termen i accelerationen, så s prick kvadrat dividerat med rho, det är faktiskt en term som ni alla har hört förut. Och det är ingenting annat än en centripetal acceleration. Så det är den acceleration man behöver om man går längs en krökt kurva helt enkelt. Så det är centripetal acceleration mot centret som har storlek av v kvadrat dividerat med r. V kvadrat är hastigheten, så i vårt fall blir det farten i kvadrat dividerat med r, vilket är krökningsradien i vårt fall. Så det är ingenting annat än en centripetal acceleration som vi redan känner från tidigare. Okej, okay. Så det var min sammanfattning av vad vi gjorde förra gången. Jag tänkte nu fortsätta med en liten tillanvändning av naturliga koordinatsystemet, nämligen hur man kan också använda det i ett kartesiskt liksom, och om vi har ett fall som kan också beskrivas kartesiskt. Och sen under andra delen av föreläsningen så pratar vi om cylinderkoordinatsystemet. Det är huvuddelen för idag. Men jag tänkte fråga om det finns några frågor eller någonting som var oklart angående naturliga systemet. Okej. Okay. Men då kan vi fortsätta med min användning och exemplet med naturliga systemet. Nämligen är det ju så att i slutändan så hänger ju allt på en bra definition av krökningsradien, av rho. Allt annat är ju bara att räkna ut, men krökningsradien, det är ju någonting som vi måste veta från själva geometrin. Och därför är det inte alltid så enkelt att faktiskt reda ut vad den krökningsradien är om man har en generell kurva. Nu är det så att det finns många till relationer om naturliga koordinatsystemet i själva boken. Man kan diskutera liksom hur rho hänger ihop med lägesvektorn och allt det där, derivator av lägesvektorn. De flesta av dem är inte så jätteviktigt, eller inte så jätteviktigt att komma ihåg. Men det finns en som jag tycker som är viktigt. Så en av de relationer är viktigt. Och det är den följande. Det är nämligen om vi har ett koordinatsystem. Jag kan skriva det så kanske. Om vi har en bankkurva, om bankkurvan är definierad i ett XU-plan, så ett kartesiskt system, då är det så att krökningsradien kan då definieras med hjälp av en följande formel, det är 1 plus u prick kvadrat upp till 3 halvan dividerat med u, inte prick, prim, dividerat med u dubbel prim. Och det här blir då såklart 1 dividerat med k, och k är krökningen av den här kurvan. Och det gäller
för en allmän för en allmän kurva som är y är en funktion av x. Som sagt, det är en formel som ni kan använda om ni vill räkna ut krökningen av en kurva som ni känner som funktion av x, y som funktion av x. Det var en fråga. Står det y upphöjt till 12 i tällaren? Det är en prim, och prim är, så det är du dividerat med dx. Så det är, ja, alltså det är, prim är derivatan, och tvåan är kvadrat. Och i tällaren är det bara två derivator. Så y dubbel prim är d kvadrat y dividerat med dx kvadrat. Är det okej? Okej, vi kommer att göra ett exempel så ni kommer att se hur man räknar det med det. Som sagt, jag tycker det är den enda formeln som är verkligen viktigt att känna mer eller mindre utan till, eller åtminstone veta att den här formeln existerar. Och den gäller som sagt för en allmän kurva y som funktion av x. Då kan man direkt räkna ut vad krökningen kommer att bli. Som sagt, jag tänkte att göra direkt ett exempel hur vi kan använda det här. Det är ett jätteenkelt exempel på det sättet att jag tittar på ett xy, alltså ett kartesiskt koordinatsystem. Så jag har x och y. Och sen är idén att jag har en bankurva så här, eller en golvet som ser ut så här, som följer en kurva som är y som är lika med cx kvadrat. Det är avstånd här. Så här. Och nu är min idé att jag har en liten boll som är på den här kurvan, och den här bollen liksom åker ner på ytan. Och min fråga är, eller uppgiften är, vad är accelerationen, i origo av det där systemet? Vad vi vet är, vi vet hastigheten V0, eller farten V0 i den här punkten. Det vet vi. Men frågan nu är, vad är accelerationen där? Och ja, såklart, det är nu en uppgift som vi vet att den här bollen följer ju den här paraboliska funktionen, eller paraboliska golvet. Så det betyder det ju mest lämpligt att faktiskt använda det där naturliga koordinatsystemet. Det betyder så naturliga koordinatsystemet. Ja, vi vet accelerationen. A är, nu kan vi gå upp och titta. Det är ju s dubbelt prick gånger et plus s prick kvadrat dividerat med rå gånger en. Så det är ju v prick gånger et. V prick är ju samma sak som s dubbelt prick. Plus v kvadrat dividerat med rå gånger en. Så det är ju formeln som vi har. Och vad är också klart, som om bollen är här, så vet vi ju att tangentriktningen kommer ju vara i samma riktning som ex. Också klart, eftersom det är tvådimensionellt, då blir det ju så att en-riktningen kommer att vara som eu-riktningen. Så det vet vi direkt bara från liksom hur problemet är ställt, eller hur geometrin ser ut. Men vi vet ändå inte vad själva accelerationen är. Vi bara vet att hastigheten har ett visst värde. Ja.
Vad kan vi nu göra? Well, först och främst så kan vi ju se att i Origo, det motsvarar ju ett extremvärde, ett extremvärde för hastigheten. Det är ju så, när bollen liksom går ner så är det ju hastigheten som ökar. Och så fort bollen går upp igen, då är det ju så att hastigheten går ner. Så det betyder att hastigheten i Origo är faktiskt ett maxvärde för hastigheten. Och det betyder ju helt enkelt att v prick, så fart, derivatan av farten, måste vara noll. Så det är ett maximum. Och det betyder ju då helt enkelt att v är lika med v noll, värdet som vi har givet. Och det betyder också att accelerationen, nu vet vi att faktiskt första termen, v prick gånger et, det kommer ju att försvinna. Det enda som är kvar är v0 kvadrat dividerat med rho gånger en. Så vi vet, oberoende av liksom vart vi har lämnat våran boll, vi vet i Origo är accelerationen bara så att det finns en komponent i normal riktning. Och det hänger ihop med precis vad jag sa, nämligen att vi har ett maximum i hastighet. Ja, V0 kvadrat vet vi. Vi vet EN-riktningen, så det enda som återstår att reda ut är ju den här rå. Det vi faktiskt kan till och med kalla för rå 0 om vi nu befinner oss i Origo. Så vi behöver kröknings radien i Origo. Så det måste vi nu räkna ut. Men nu ser vi ju att det är ju precis en funktion u som är given som funktion av x. Och då blir det ju den här ekvationen som vi kan använda direkt för krökningsradien. Det blir då rho 0 är lika med, ja, vi har 1 plus u prim i kvadrat upp till 3 halvan dividerat med absolutvärde av u dubbel prim. Och det här ska ju utvärderas i Origo. Ja. Hur ska vi göra det? Ja, vi vet ju u är c gånger x kvadrat. C gånger x kvadrat. Då blir det ju u prim. Alltså första derivatan. Det blir ju 2 gånger c gånger x. Och u dubbel prim blir då 2 gånger c. Om jag nu sätter in de korrekta värdena i Origo så får jag faktiskt det här. Om vi börjar med tällaren 1 plus u prim kvadrat. U prim, det är ju 2 gånger c gånger x. X är lika med 0, så u prim är faktiskt 0. Så det blir 1 plus 0 upp till 3 halvan. 1 upp till 3 halvan är helt enkelt 1. Och i nämnaren så har jag absolut värde av u dubbel prim. U dubbel prim är 2c. 2c är ju bara liksom 2c. Om jag antar att c är, då kan jag skriva att c är större än 0. Annars skulle ju c är större än 0. Så att det där blir direkt absolut värde. Ja. Och det här är då min krökning i Origo, 1 dividerat med 2c. Det är krökningen av min parabol i Origo. Och med hjälp av det så kan vi skriva att a i punkten 0 är, ja, 2c
gånger b0 kvadrat i EU-riktning. EU och EN är ju samma riktning. Och det här skulle då vara svaret. Det här är accelerationen som jag har i origo. Och det är precis samma sak som man skulle få om man bara tar centripetal acceleration, alltså v kvadrat dividerat med radien. Det blir ju precis samma. Det var en fråga här. Är y lika med cx kvadrat eftersom kurvan är en okänd parabel? Alltså jag har bara antagit det som en parabel. Alltså det är del av uppgiften. Jag kunde ju ta vilken funktion som helst. Jag har bara tagit den så att det blir enklare att räkna ut. Men det kunde vara någon funktion y av x. Det spelar ingen roll. Det kunde vara en sinusvåg eller liksom någonting annat. Jag har bara tagit det. Bra. Ja, så det var det naturliga koordinatsystemet. Som jag sa, det enda viktiga, det viktiga här var att man måste veta krökningsradien. Med hjälp av krökningsradien kan man då beräkna normalkomponenten i acceleration, normal tillvalkurva. Ja, precis. Alltså, i den här uppgiften så har jag gett y som funktion av x. Det är inte alltid en parabel, det kan vara någonting. Här är det bara så att jag har antagit en parabel så att vi kan faktiskt räkna ut vad krökningen är. Formeln är ju den här. Och den gäller för alla funktioner av y av x. Nu har jag bara tagit en parabel så att jag kan faktiskt räkna något. Okej, bra. Men då kan vi väl gå vidare till nästa kapitlet, och det blir cylinderkoordinatsystemet. Och det är 7.4 i boken. Cylinderkoordinatsystem. Och cylinder eller polärkoordinater, det är ju säkert någonting som ni har också redan tittat på tidigare. Det är ju främst vikt eller relevanta i de situationer när man har rörelse som kan enkelt beskriva som funktion av vinkel och radien. Och det är ju precis det som det är. Så vi börjar med någonting som heter polärkoordinater. Och där är det ju så att vi tar ett kartesiskt system, x och y, och vi har en punkt, kanske här. Så beskriver vi denna punkten med hjälp av en radius och en vinkel, theta. Och vi gör det med hjälp av två enhetsvektorer, er, som är i radiell riktning, och så har vi en vinkel e. Theta som är i transversal riktning. Så er är en enhetsvektor i radiell riktning. Och e theta är då i transversal riktning. Eller på engelska säger man också azimutell riktning. En azimutell riktning, det betyder i riktningen av vinkeln, azimut är ju ordet för vinkel, så det betyder det är i riktningen hur vinkeln ändrar sig. Ja, så det här är polärkoordinatsystemet. Såklart, nu kan vi ju skriva det kartesiskt, skulle det se ut så här, att lägesvektorn är ju e gånger ex. Plus y gånger EU. Och i polär koordinatsystem så blir det R är lika med R gånger ER. Helt enkelt. Okej.
Nu kan vi ju använda lite cosinus och sinus relationer. Det blir inte så konstigt här, nämligen att vi kan ju reda ut hur ER faktiskt ser ut med hjälp av sinus och cosinus. Det blir ju cosinus theta och sinus theta i x och y koordinaterna och e theta, det blir minus sinus theta och cosinus theta. Det kan ju ganska enkelt se faktiskt. Jag kan göra en skiss om ni har det med x och y, och vi har våra enhetsvektorerna, så ER kanske så här och E-theta så här. Här har vi vinkeln theta. Då blir det ju klart att för ER då har vi ju liksom de två delarna. X-delen är cosinus och y-delen är sinus. Och för E-theta så blir det ju samma sak med minus sinus och cosinus. Sen andra sättet att komma från kartesiskt till polärkoordinatsystem, så kan vi också direkt se att R är faktiskt x kvadrat plus y kvadrat, och vinkeln tangens theta är lika med y dividerat med x. Så jag skulle säga det är ingenting nytt upp till nu för er. Kanske vad blir mer intressant nu är faktiskt att räkna ut inte bara läget. Läget var ju det här. Kanske göra det också rött. Så det var läget. Men nu ska vi såklart också räkna ut hastighet först och sen acceleration. Och det är troligtvis det nya som vi ska göra. Men låt oss bara göra det. Det är faktiskt ganska kul hur det funkar. Hastighet. Ja, hastighet är ju förändringen av lägesvektorn, helt enkelt. Och det blir då ddt av r gånger er. Och nu har vi ju lärt oss förra gången att om man ska ju ta derivatan av något sånt, då måste vi ju bara ta derivatan av både r och er. Alltså man måste behandla det som en produkt, och sen ska man ju använda produktregeln. Så det blir r prick gånger er plus r gånger er prick. Okej, okay, det är bara produktregeln använt här. Nu är det ju frågan, ja, vilken riktning är ER prick? Ja, vad kan det vara? ER prick, det är ju ingenting annat än DER DT. Men nu kan ni ju göra kedjeregeln. Jag kan säga, aha, det är DER DT gånger DT DT. Okej. DER DT. DER, här har jag ett uttryck av ER som funktion av theta. Jag kan bara skriva att det är, det är egentligen d theta av cosinus theta sinus theta. Det är ju kartesiskt nu, men det spelar ju ingen roll. Gånger theta prick. Okej, okay. Det theta av cosinus, ja det blir minus sinus theta,
Och det är det theta av sinus blir cosinus. Detta gånger detta prick. Men nu ser vi att det här är ju precis det här. Så vi kan faktiskt skriva att det är samma som theta prick gånger i theta. Så vi vet med den här ledningen att ER prick är theta prick gånger i theta. Så det betyder vi har inte behövt någonting från liksom, vi har bara liksom använt matematik. Vi har inte gjort någonting annat än det och kommit fram med det där resultatet. Och det där betyder ju att nu har vi ett uttryck av hastigheten. Det är faktiskt R prick gånger ER plus R gånger theta prick i theta. Och det här är nu hastigheten i polärkoordinater. R prick är det finns något som är fel, nämligen här ska det inte vara en, ska det vara bara R. R prick kommer i R plus R theta prick i theta. Så det är hur hastigheten är definierad i cylinderkoordinater eller i polärkoordinater. Okej? Så vi har en komponent i R-riktning och vi har en komponent i theta-riktning. Och det är faktiskt, om vi nu försöker att förstå vad det betyder. Jag tror första delen är ju ganska klar. Om jag har en partikel och R-koordinaten ändrar sig. Det betyder ju att jag har en hastighet som går utåt. Och det är ju så klart att det går då i ER-riktning. Det är ju en förändring av radien. Jag går längre bort från centrum. Och det måste ju det gå. Så det är helt klart att det måste gå i ER. Andra termen, den beror ju på theta prick, alltså en förändring av själva vinkeln. Kanske rita in det här. Jag har precis pratat om någonting som går utåt. Jag har precis pratat om någonting som går utåt. Det blir ju klart att det blir R prick. Men om jag också har en förändring av vinkeln, betyder jag går längs vinkeln, så är det ju egentligen klart att det måste vara någonting som är parallellt till e-theta, alltså transversal riktning. Och storleken blir då r gånger theta prick. Radien gånger vinkeln, det blir ju radien gånger vinkeln blir ju den här längden här. Radien gånger vinkeln i radians. Okej, okay. Så jag tror uttrycket för hastigheten är faktiskt ganska enkelt att, eller ganska enkelt, det är ganska tydligt att förstå. Okej, okay. Men tyvärr är vi inte där ännu, för att vi måste ju också räkna ut accelerationen av i polärkoordinater. Och där blir det egentligen samma sak. Acceleration, det är ju bara R2 prick eller så är det första derivatan av hastigheten. Och det kan vi nu ta, vi har här uttrycket för första derivatan, så vi ska bara ta andra derivatan. Och det blir ju då R dubbel prick gånger ER, ER utan prick. Gånger ER plus R prick gånger ER prick. Det är den första termen och andra termen blir då det blir R prick gånger theta prick gånger E theta. Det är derivaten av R, första termen, första faktorn. Sen blir det plus R gånger theta dubbel prick gånger E prick. Det är derivaten av andra termen
Och sen har vi r theta prick i theta prick. Det blir då derivaten av sista term. Så det är produktregeln använt på andra term. Okej, okay. Så det finns några konstiga termer här. Så till exempel den här er prick. Det vet vi lyckligtvis redan. Det blir ju bara theta prick gånger i theta. Det var ju det här. Men det finns tyvärr en annan. Den här i theta prick. Men där kan vi faktiskt göra precis samma sak. Jag kan kanske göra det enklast så här. Jag bara utökar det lite grann. Och jag skriver in här. Det är e theta prick. Det blir precis samma sak. Det är theta dt plus vilket är det är theta dt theta dt theta dt. Och det blir det theta dt theta. Det theta. Av i theta är minus sinus och cosinus, så minus sinus theta och cosinus theta gånger theta prick. Så det är samma sak, sen kan jag räkna ut det och det faktiskt blir minus cosinus theta. Det blir minus sinus theta gånger theta prick. Och om man nu tittar cosinus, minus cosinus och minus sinus, så ser man faktiskt att det är samma sak. Det är samma sak som minus er. Så det blir här minus theta prick er. Så det betyder att för den här termen det blir minus theta prick er. Igen, det har vi bara gjort med att faktiskt lösa en med att utföra en derivatan av definitionen av enhetsvektorn. Det var ingenting liksom ingenting konstigt som vi har lagt in. Det var bara derivatan av enhetsvektorn. Okej. Men nu ser vi att vi har faktiskt ett par termer som beror på er. Så här. Och vi har ett par termer som beror på e theta. Så det är väl enklast att vi bara samlar ihop de termerna. Och ser vad vi får som slutresultat för accelerationen. Och det blir då först om vi tar allt som har med er att göra. Det blir r dubbelt prick. Och sen har vi här nere plus r minus r gånger theta prick. Minus r gånger theta prick i kvadrat. Det ska vara ett kvadrat någonstans. Det blir ett kvadrat såklart. Så, gånger er. Och sen har vi allt som har med e theta att göra. Det blir en term här, en här och en här. Faktiskt inser vi att de två är faktiskt samma. Så det blir r gånger theta dubbelprick plus 2 gånger r prick theta prick kommer i theta. Och det här är nu slutresultatet för accelerationen i cylinderkoordinater. Och som sagt, hur vi har härlett det var bara att börja med läget och sen göra första derivaten av läget och inse att vi har en derivatan av en enhetsvektor. Så har vi gjort den där derivaten av enhetsvektorn och fått det här. Och sen har vi gjort en derivatan av hastigheten. Igen att ta hänsyn till att man ju också måste derivera
enhetsvektorerna, och med hjälp av det så har vi fått fram det där uttrycket för accelerationen i cylinderkoordinat. Så hela deriveringen här var egentligen jätteenkelt, eller jätteenkelt, kanske inte enkelt på det sättet, men jättelogiskt. Vi bara började med läget, första derivaten och andra derivat. Men nu är det ju frågan, ja, hur vi kan använda det. Och som vanligt tänkte jag göra ett litet exempel som vi kanske kan förstå lite bättre vad som menas. Men innan jag gör exemplet tänkte jag bara nämna att allt det där, det gäller ju för polärkoordinatsystemet. Men det finns ju också cylinderkoordinatsystemet. Så cylinderkoordinatsystemet. Det är i princip polärkoordinater. Systemet plus en kartesiskt z-riktning. Så det betyder egentligen att om jag ritar ett cylinderkoordinatsystemet, om jag har x, y och z så här, då betyder det att jag har ett polärkoordinatsystemet här i XY-riktningen, och sen har jag en kartesisk Z-riktning med en koordinat Z. Så det betyder helt enkelt att mitt läge är då, läget är R gånger ER plus Z gånger EZ. Det är igen ett vektorsträck för mycket här. Och hastigheten blir då precis samma sak. Hastigheten är hastigheten för cylinderkoordinatsystemet. Så vi har R prick gånger ER plus R theta prick i theta plus Z prick gånger i Z. Och accelerationen, det är igen precis samma som jag precis skrivit, R double prick minus R prick i kvadrat i R plus R theta double prick plus 2R prick theta prick i theta plus Z double prick gånger i Z. Så det är verkligen ett, så skillnaden mellan polär och cylinderkoordinatsystem är bara att jag lägger till en kartesiskt riktning. Okej. Men det var väl det för första timmen. Och nu tänkte jag att göra ett exempel med de accelerationer, så att vi försöker att förstå hur vi använder de olika termer och vad de verkligen betyder. Och exemplet kommer att handla om exempel. Vi kommer igen titta på cirkelrörelsen, som vi har tittat också med hjälp av naturliga koordinatsystemet. Men vi kommer att se vilka resultat vi faktiskt får med hjälp av cylindriska eller polärkoordinatsystemet för cirkelrörelse. Men det är vad vi kommer att göra efter rasten. Så vi tar nu en 15 minuters paus och vi ses igen om 15 minuter. Så klart, om ni har frågor så kan ni gärna ställa dem nu. Så välkomna tillbaka till andra timmen. Vi var ju precis, vi började precis med ett exempel. Nämligen, vi vill nu använda de ekvationer som vi har här lett för hastighet, läge, hastighet och acceleration för ett fall, och nämligen blir det cirkelrörelsen. Det är samma fall som vi har tittat på tidigare med det naturliga koordinatsystemet, men nu vill vi också göra det med hjälp av
cylinderkoordinater. Så fallet är så här. Vi har ett koordinatsystem, x och y. Och sen har vi här en cirkel på någonting sånt. Och vi har en punkt som rör sig längs den här cirkeln. Såklart om vi nu tar ett cylinderkoordinatsystem så blir det ju en lägesvektor r så här. Och det finns en vinkel theta så här. Enhetsvektorerna ser ut så här. Det blir er, den radiella riktningen utåt, och i theta, asymotell eller transversal riktningen. Vad är nu speciellt för cirkelrörelsen är ju såklart att radien är faktiskt konstant. Så om jag är på en cirkelrörelse så ändras jag ju radien inte. Det betyder ju att alla derivator av radien är lika med noll. Så r prick och r dubbel prick är noll. Och det är specifikt för cirkelrörelsen. Men nu kan jag gå in och räkna ut eller skriva upp läget, hastigheten och accelerationen för den här punkten P som utför cirkelrörelsen. Klart för läget är P så blir det R gånger ER. Och jag tänkte bara att nämna det igen med hänsyn till en fråga som kom under rasten. Det här R:et, det är lägesvektorn RP. Det är lägesvektorn av punkten P. Så det är bara vektorn som går från origo till punkten P. Det här R:et, så det är lägesvektor. Och det här är radien. Så andra radien utan R, det är radien. Nu är det ju så att längden av lägesvektorn, det motsvarar ju radien R. Så det betyder att egentligen är allt korrekt skrivet på det sättet att R utan streck är beloppet av lägesvektorn R med streck. Så det är helt korrekt. Men man ska ändå liksom komma ihåg att R utan streck är radius som en skalär. Och med vektorsträck så är det lägesvektorn som beskrivs. Okej, men det här var läget. Sen har vi hastigheten, V. Ja, nu ska vi gå in i formeln. Och det blir då R gånger theta prick. Gånger e theta. Vad jag har inte tagit med är termen som har ett r prick i, för att det är ju noll. Så det finns ingen radiell hastighet. Det är bara en asymotell eller transversal hastighet. Och det blir r gånger theta prick. Så radien gånger förändringen av vinkeln. Farten då? Ja, farten blir ju beloppet av r prick. Det var ett prick för mycket. Så här. Farten blir beloppet av r gånger theta prick. Accelerationen, även här tar jag inte med r dubbel prick. Det blir bara minus r gånger theta prick kvadrat gånger er plus r theta prick, detta dubbelprick gånger e theta. Så det här blir acceleration. Om jag nu försöker att rita in allt det där i min lilla figur så ser jag att hastigheten går bara i riktning av e theta. Kanske någonting sånt. Det kanske är hastigheten. Medan accelerationen har faktiskt en komponent som är negativt i ER-riktningen.
Så en negativ komponent i radiell riktning och en, ja, troligtvis en positiv komponent. Det spelar ingen roll. Det beror på teta dubbelprick i teta riktning. Men kanske någonting så här. Det här kan till exempel vara här. Eftersom det finns både en komponent så och en komponent så. Okej. Men nu är det frågan vad de två termer faktiskt betyder. Vad är interpretationen av de termer som finns, åtminstone här på cirkelrörelsen? Vi har förberett en poll som vi kan titta på. Så min fråga är, ja, vad är interpretationen för cirkelrörelsen? Så hur kan vi interpretera de två termer som faktiskt finns i accelerationen? De olika svarsalternativ är så här. Första termen är accelerationen utåt på grund av centrifugalkraft. Eller accelerationen bara beskriver fartändringen, det är variant 2. Tredje är att första termen är en acceleration inåt på grund av centripetalkraft. Och fjärde alternativet är att farten är konstant, så därför har vi bara en riktningsändring. Så sammanfatta, första alternativet är acceleration utåt eftersom vi har en centrifugalkraft. Eller vi bara tittar på fartändring. Eller vi har en centripetalkraft. Eller vi har en riktningsändring. Bara en riktningsändring. Frågan är egentligen vad de två termer betyder. Då kanske jag avslutar pollen. Jag kan också visa resultatet. Och de flesta av er tycker att första termen är faktiskt inåt på grund av en centripetalkraft. Och det är faktiskt också helt korrekt. Det viktiga är att man inser att den är inåt. Så det är minus ER. Så det måste riktas inåt. Och eftersom det riktas inåt så mot centret av själva krökningen, eller i det här fallet centret av cirkeln, så är det en centripetalkraft. Så det här är centripetalkraft. Om kraften är utåt, då är det en centrifugalkraft. Men det är ju så att en centrifugalkraft är det som man känner om man är själva kroppen eller punkten som befinner sig på cirkelrörelsen. Då känner jag som punkt P en kraft utåt. Men den här stammar från faktumet att jag faktiskt accelererar inåt med hjälp av en centripetalkraft. De andra alternativen, att det är bara en fartändring eller bara en riktningsändring, det stämmer ju inte. Det är alltid en acceleration, är alltid både en fartändring, och det är ju såklart andra termen här. Det här är en fartändring. Och en riktningsändring med hjälp av centripetalkraft. Det är alltid de två som spelar ihop. Kanske bara en jättekort kommentar som ibland kan hjälpa att komma ihåg. Varför heter det centripetalkraft? Centri såklart, det har ju med centrum att göra, som är centret av själva krökningen. Och petal, det kommer från pelare. Det är latinska pelare och det är i princip menas dras mot. Så det betyder att en centripetalkraft betyder att man dras mot centret. Det är idén.
Och det var faktiskt ett uttryck eller ett namn som Newton har uppfunnit i sin bok om mekaniken. Så det ordet centripetalkraft går tillbaka till Newton. Okej. En viktig aspekt som jag har nämnt, centripetalkraft går alltid inåt. Om vi tittar på ett polärkoordinatsystem så är ju ER alltid riktat utåt, därför behövs det ett minustecken här. I naturliga koordinatsystemet då var det ju så att EN, normalriktningen, redan pekas inåt. Och därför behövs inget minustecken där. Men det är viktigt att komma ihåg. Radiella riktningen är alltid utåt och normalriktningen i naturliga koordinatsystem är alltid inåt. Det är ju en viktig skillnad. Okej, men låt oss nu gå tillbaka igen till den där termen. För att det finns en grej, en till grej som vi måste titta på. Jag bara ville kopiera det hit. Så. Bra. Om vi går tillbaka till den här kurvan. Kurvan till den här ekvationen. Då är kanske frågan, ja, förstår vi nu alla de olika termer som finns? Vi har ju mycket pratat mycket om centripetal. Vi har nu pratat mycket om centripetalkraft och allt det där. Men vad händer nu? Vi har ju pratat om centripetalkraft och allt det där. Förstår vi nu alla termer som finns här i ekvationen? Så vi vet ju, vi kanske förstår den här termen. Det är ju accelerationen utåt. Vi kanske förstår, vad har vi den? Den här termen, det var ju fartändringen. Vi förstår den här termen. Det var centripetal accelerationen som vi har i radiell riktning. Men vad är den här termen? Vad är det här? Så alla de andra tre termer förstår vi, eller det har vi ju pratat om. Men vad är det där 2 gånger r prick gånger theta prick termen? Vad gör den här termen? Jag kan väl skriva, vi förstår alla termer utan den här 2r prick theta prick termen som är riktad i e theta riktning. Vad är det här? Det är ju lite konstigt, det är en term som är i transversal riktning. Så i riktningen av vinkeln och är proportionellt till hastigheten i som är proportionellt till hastigheten i r-riktning och i hastigheten i theta-riktning. Så den är 0 om man inte har en hastighet men beror inte på en acceleration, inte på en förändring av hastigheten. Så vad är det egentligen? Jag skulle säga att det är någon slags av Coriolis acceleration. Och en Coriolis acceleration, det är ju någonting som händer så fort man tittar på roterande system. Så till exempel det finns ju en Coriolis acceleration om man befinner sig på jorden. Och den leder ju till att virvlar eller vädret virvlar ut i en specifik riktning. På, som är definierat eller baseras på Coriolis acceleration. Men den här termen finns också med om vi pratar om
liksom, cylinderkoordinatsystem som är ju på något sätt roterande system, för att vi har ju en vinkelhastighet, det där theta prick, så det betyder att punkten P faktiskt befinner sig i en viss rotation. Så den här termen är någonting som vi kan kalla för en Coriolis acceleration. Men frågan är nu, ja okej, det är ju jättebra, och vi kanske också förstår här ledningen av de termerna, bara från liksom derivaten av hastighet och alltså läge och hastighet. Men kan vi förstå vad det verkligen betyder, varför de faktiskt finns? Och det är vad vi nu vill göra under de närmaste par minuter, att försöka att få en förklaring varför de termer faktiskt uppstår. Men först och främst ska ju kanske komma ihåg att 2R' gånger theta' i theta, det kom ju upp som två termer med samma storlek som då adderas tillsammans. Så egentligen ska vi titta på en term, R' theta' plus en annan term, R' theta' i theta. Så man kan väl säga att det är två olika termer som då bara liksom, kan adderas upp. Men det är två olika fysikaliska eller mekaniska anledningar varför de faktiskt existerar. Så det betyder också att jag måste nu ge er två olika förklaringar. En förklaring för term 1 och en förklaring för term 2, så att vi verkligen förstår varför de finns. Men låt mig försöka att göra det. Ja, förklaring nummer 1. Låt oss rita upp lite. Vi har ett XY-koordinatsystem och vi har en punkt här som har som vanligt en radius R och en vinkel theta. Jag rör mig liksom från den här punkten till den här punkten till exempel. Jag kan säga det här är då R plus delta R. Så en liten tid senare så befinner jag mig i den här nya punkten. Ni låter oss titta vad som händer med min e-täta riktning, för det är ju det enda som är intressant här. Låt mig anta att jag har konstant theta prick. Det är inte riktigt nödvändigt för vad vi gör nu, men det kanske gör det lite enklare att förstå. Så vad händer med min hastighet i theta riktning? Jag kan kanske säga att här, om jag rör mig på den här banan, så har jag en hastighet i theta riktning som ser ut så här. R theta prick. Det är ju ingenting konstigt, det är radien gånger theta prick. Men vad har jag som hastighet i theta riktning här vid andra punkten? Ja, det blir ju R plus delta R gånger theta prick. Okej. Okay. Ja. Och nu är det frågan, ja. Okej, okay, nu har jag ritat in allt det här. Vad kan vi nu förstå med det? Eller hur kan vi komma fram med en förklaring? Ja. Min fråga nu är, vad är då fartökningen, alltså accelerationen, som ju det är ju en accelerationsterm som jag får på grund av det. Så fartökningen som jag får i täta riktning är så här. Fartökningen det per delta t. Jag antar att det tar delta t för att gå från en punkt till den andra. Det blir ju då r plus delta r gånger theta prick.
minus theta prick dividerat med minus r gånger theta prick dividerat med delta t. Så det här är min förändring av farten i theta riktning per delta t. Om jag går från punkt 1 till punkt 2. Bara på grund av geometrin. Alltså jag har ju inte gjort någonting konstigt. Jag har bara insett att radien har ökat. Så därför blir det ju ett delta r här. Och det här blir, om vi räknar ut det, blir r gånger theta prick minus r gånger theta prick. Då blir det delta r dividerat med delta t. Så delta r dividerat med delta t gånger delta theta prick. Och om jag nu låter det där delta t att gå till noll, så blir det istället för delta r dividerat med delta t, så blir det ju dr dt, dr dt gånger theta prick. Och det är ju såklart r prick gånger theta prick. Och det är ju precis en av de termerna här. Okej. Okay. Nu har ni sett att bara på grund av den här beskrivningen eller den här geometrin att vi får ut en av de termerna. Vad betyder det? Ja, det betyder ju egentligen bara det om jag hade en hastighet så här vid första tiden och sen ökar jag avståndet. Jag går längre bort från centret men har samma vinkelhastighet. Då måste ju farten ökas. För att jag är ju längre bort från centret. Det är egentligen bara det vad det betyder. Om jag har en konstant vinkelhastighet och r förändrar sig så behövs en acceleration. Och den här accelerationen är precis vad jag räknar fram här. R prick gånger theta prick. Så det, om vi skriver det med en kort mening, det är en fartökning på grund av större radius. Eller en radiusökning om man vill säga det så. Så ju längre ut jag kommer desto större blir farten om vinkelhastigheten är samma. Okej? Okay? Så det var första förklaringen. Eller förklaringen för term nummer ett. Men som jag sa, jag behöver ju två förklaringar. För det finns ju två av de termer som jag måste liksom förstå. Andra förklaringen. Vi kan också försöka rita in det i ett koordinatsystem. Vi har x och y. Och även här tittar vi på en punkt. En punkt så här. Den kanske här. Så här är sin vinkel theta. Och nu kommer den här punkten att också röra sig vidare, kanske till den här positionen. Jag har en radiell riktning eller en radiell hastighet, kanske som ser ut så här. Här är prick gånger e. R. Så det är en radiell hastighet så jag kommer att förändra min radius. Och det är ju kanske inte så tydligt. Jag ska kanske göra det lite tydligare så här att jag faktiskt har en större radius senare. Okej. Okay. I den här punkten har jag också min r-prick gånger er. Men det är nu inte vid tid t, men det är ju som sagt lite senare. Det var ju punkt t och det var tiden t plus delta t.
Det har en skillnad i vinkel mellan de två punkterna. Okej. Vad händer nu med min hastighetsvektor? Ja. Kanske kan jag göra det blå. Och jag bara kopierar den hit. Då blir det ju kanske någonting så här. Så det betyder att riktningen av min utåt hastighet har faktiskt förändrats på grund av förändringen av vinkeln. Utan att jag faktiskt gjort någonting, det är bara en förändring av vinkeln som leder till en förändring av själva riktningen. Det leder till att jag faktiskt har en vektor här mellan dem, mellan här och här, som bara uppstår på grund av förändringen av vinkeln. Och det kan vi nu också skriva ner som vi har gjort för första exemplet. Det blir ju, den här förändringen blir r prick gånger delta theta per tidsenhet. Så jag har ju delta theta här. Om det här är r prick gånger er, så blir den här längden r prick gånger delta theta. Förändringen av den här blåa, från gröna till den blåa vinkeln. Och det är per tid. Och det ger projicerat igen på theta-riktning. Och det är ju bara theta-riktningen som är relevant här. Blir det r prick gånger delta theta dividerat med delta t. Och nu är vi såklart i samma situation som förut. Nämligen om jag också gör gränsövergånget. Nämligen att jag säger att delta t går till noll. Så blir det återigen r prick gånger theta prick. Och det här är ju samma term som kanske den här. Men nu är det så att det här blev faktiskt en acceleration på grund av rotationen av hastighetsvektorn. På grund av rotationen. Hastighetsvektorn. Okej. Så nu har vi faktiskt två olika förklaringar. Den ena är en fartökning eftersom radien blir större. Så blir det mer hastighet i täta riktning, även om vinkelhastigheten är konstant. Och andra förklaringen är att jag har en rotation av min hastighetsvektor på grund av förändring av vinkeln. Och den här förändringen av vinkeln, av vektors riktningen, alltså från här till här, det leder till en till acceleration r prick gånger theta prick. Och de två effekter tillsammans kan då anses som den här Coriolis-termen som finns med i accelerationen. Nämligen, det är så fort vi har ett system som roterar, eller ett system som har ett theta som är inte konstant, då får vi de termerna in i acceleration. Okej? Okay? Vi gör ett exempel. Ett jätteenkelt exempel för att liksom försöka att förstå varför vi har allt det där. Det är ett lite konstigt exempel. Det finns med i boken. Så exemplet ser ut så här. Vi har en cirkelskiva som roterar. Det roterar med en viss vinkelhastighet som är omega. Omega är theta prick. Så det är en hastighet, liksom hur vinkeln förändrar sig. Sen har vi på den här skivan har vi en liten
jag vet inte, en liten väg eller någonting. Och det finns en spindel som står här. En liten spindel som går utåt. Den här spindeln har en hastighet v som är konstant, som är v 0. Så jag kanske skriva det så. Absolut värdet här blir v 0. Så hastigheten av den här spindeln är v 0 utåt. Och som sagt, spindeln befinner sig på en platta som roterar sig. Bara förklara det. Det är en spindel på en roterande skiva. Och vi har omega är rotationshastighet. Och vi har V0 som är spindelhastighet. Som jag sa, det låter lite konstigt med en spindel på en cirkelskiva. Men ni kan ju också tänka er att ni är på en karusell. Och ni går radiellt utåt när karusellen roterar. Om ni är liksom mer vana med det. Frågan nu är att beskriva hastighet, alltså läge, hastighet och accelerationen av spindeln. Läge, hastighet och acceleration på spindeln. Det är vad vi ska reda. Om vi börjar med läget, så RS, vilket är lägesvektorn av spindeln, vi mäter det med avseende på origo som är i mitten av cirkelskivan, så centret av rotation. Så läget som vanligt är R gånger ER. Och eftersom spindeln går ut med hastighet V0, så blir det ju V0 gånger T gånger ER. Så det här blir redan resultatet av spindelläget. Okej? Okay. Ingenting jättekonstigt med det. Spindelhastigheten. Om vi går tillbaka till våra formler så blev det ju någonting så här. R prick gånger i R plus R theta prick gånger i theta. Det var ju hastighetsformeln. Och om vi försöker att anpassa det för vårt problem här. R prick, det är ju radiella hastighetskomponenten. Det blir ju V0. V0 gånger i R. För första termen och sen har vi R gånger theta prick gånger E theta. Theta prick det är ju omega, vår rotationshastighet. Så det blir bara plus R gånger omega theta prick gånger E theta. Så det här är hastigheten av spindeln. Jag försöker att rita upp det. Nu om vi tittar uppifrån så ser det ut så här att om det är vinkel theta, det är min spindel som sitter här med sina åtta ben. Då har du en hastighet i e theta, så det blir v0 gånger er. Men sen har du också en hastighet i den här riktningen, det blir r omega e. Det var en term för mycket här. Så. R omega gånger e theta. I den här riktningen. Så det betyder spindelhastighet är kanske någonting så här. Så det går liksom diagonalt utåt. Det är det. Okej.
Det var spindelhastigheten. Spindelacceleration. Ja. Även här börjar jag bara med att skriva upp själva ekvationen. Och sen kan vi se vad som händer med alla de olika termer. Och sen kan vi försöka förstå vad det verkligen betyder. Så, vi har R dubbel prick minus R gånger theta prick i kvadrat är R plus R theta dubbel prick plus 2R prick theta prick gånger E theta. Ja, vilka termer, hur ser de olika termer ut? Spindelhastigheten radiellt är konstant, så R dubbel prick är 0. Och den här termen då blir R gånger omega i kvadrat. Så det är R gånger hastigheten i kvadrat. Det är ju centripetal term. Kommer i R. Och sen har vi här vinkelhastigheten är också konstant, så den här termen försvinner. Men nu den här Coriolis termen faktiskt stannar kvar. Det blir 2 gånger V0 gånger omega. V0 eftersom R prickar omega, V0 R prickar V0 och theta prickar omega. Okej, okay, så slutresultatet här om vi bara har de termerna kvar som är skilt från 0. Så vi har R gånger omega kvadrat i R och sen här har vi plus 2 gånger V0 gånger omega i theta. Så det här blir våran spindelacceleration. För det tänkte jag att bara rita upp det, hur accelerationen ser ut. Igen, här har vi våran spindel. Och ja, nu har vi igen två termer som är relevanta. Vi har en andel av accelerationen i täta riktning. Det är så. Det blir 2 gånger V0 omega i täta. Och sen den här termen, den går inåt, kanske någonting sånt, som är R gånger omega kvadrat inåt. Och det leder till att den totala accelerationen kanske ser ut så här. Så det har en komponent i theta riktning och en komponent i radiella riktning. Okej, okay. Så vad betyder det nu? Kan vi observera någonting som är intressant eller relevant för förståelsen av det? Kanske det första är att trots att spindelns radiella hastighet V0 är konstant. Kommer ihåg att vi sa ju att själva spindeln, hastigheten som spindeln har utåt, den är konstant. Det förändrar sig inte. Men även om det är konstant så har jag ändå en radiell. Så trots att finns en radiell acceleration. Så det där AR är inte AR är lika med minus R omega kvadrat i R eller så här, och det är skild från 0. Varför träder den här termen upp? Ja, det är
på grund av centripetal acceleration. För det, det måste finnas en acceleration som på något sätt håller den här spindeln på cirkel, cirkelrörelsen. Eller cirkelrörelsen plus den här konstanta utåt hastigheten. Så det här kommer från centripetal acceleration. Och sen såklart andra term, det där 2V0 omega, det här blir en Coriolis acceleration. 2V0 omega i E-theta riktning. Och som jag sa, eller som vi förklarade förut, det är ju de två effekter. Det ena är, igen om jag bara tittar liksom uppifrån, om jag har min spindel och den roteras med en hastighet omega, då har jag olika hastigheter så här, och det blir ju en delta R i den här riktningen. Så fort jag går ut med delta R så blir min hastighet med konstant cirkel, med konstant vinkelhastighet, så blir min faktiska hastigheten större. Och det blir en acceleration. Så det är ena. Och sen har vi andra delen som var, som vi förklarade förut också. Om vi har de två riktningar. Så här. Här var ju riktningen så. Här är riktningen så. Om jag kopierar det så finns det den här accelerationen. Och det blir omega r prick. Vilket då blir omega v0. Och i det här fallet blir det samma sak. Okej. Så det betyder att med det här spindelexemplet, vilket är kanske ganska bra om ni försöker att förstå verkligen, vad är det egentligen som spindeln eller personen som är på karusellen som faktiskt känner när man går ut om själva systemet roterar under sig. Och så fort ni har förstått att det finns de två aspekter, den centripetala aspekten och den Coriolis aspekten, då har ni faktiskt förstått hur det är tänkt med de olika termer som finns med i cylinderkoordinat eller polärkoordinatsystemet. Det tar lite tid. Alltså det tar lite tid att verkligen försöka förstå de olika förklaringar. Men så fort man har liksom sett varför de uppträder, då är det inget problem med. Ja. Det är det som jag tänkte visa er idag. Och det var också slutet då av kapitel om cylinderkoordinater. Och nästa gång så kommer vi att fortsätta med kraftekvationen. Då kommer vi verkligen att försöka att kombinera kinematik och krafter som vi har pratat om under första delen av kursen. Med det tänkte jag att avsluta för idag. Jag tackar alla som har stannat kvar till slutet. Och jag önskar en trevlig helg och vi ses nästa gång. Tack så mycket.